Hej på Loppa, hoppas att det är bra med er. Själv är vi sjukt bra. Idag så tänkte jag göra en liten haul-video från två affärer, H&M och Kapal. Men innan det så tänkte jag bara berätta att jag har jobbat idag och jag har samlat ihop pengar till flyktings... Ja, ni vet, där flykt... Några har skramlat i bössan och sen har några sålt barnkläder för 10 kronor. Så det var sjukt kul i Tumba centrum och det var väldigt roligt. Jag kände många där som kom fram och ja. Och det var väldigt roligt som jag känner och de kände igen mig och så. På det sättet, men typ så här familj, vänner. Okej. Ja, jo, familj och vänner. Och sen en gammal lärare från grundskolan. Så det var väldigt roligt. Det visar vad jag köpt idag. Karl. Så det är bara två saker. Ena är socker. Bollar på. Och de kostar 149. De är så söta. Går nu, kolla vad. Väldigt sköna också. Så är höst, kallt och vinter och så. Så kan man ju använda dem här. Lättglans 164 och den här kostar till 15. Jag ska öppna den här. Oj. Åh, det luktar så jävla gott. Det luktar typ så här tuggummiaktigt. Åh, det luktar så gott. Och sen på H&M köpte jag en läpppenna, eller inte läpppenna, vad heter det? Borste. Och det är 49. Så jag är väldigt nöjd med den. Och sen concealerborste från Teknik. Och sen, och så här ser den ut, 99. Så ser den ut. Luktar väldigt gott. En sån här rakelsvamp. Man har typ foundation på och sen pop. Som jag har sett andra youtuber ha. Så. Och den kostade 89,50 tydligen. Och sen här som jag ska prova. Vax. Alltså sån här, så ja, den tänkte jag prova. Jag vet inte när jag tänkte prova den. Ganska vågad hårfärg som jag ska prova. Och det kommer väl i nästa video då. Och ja, jag vet inte, men man måste väl prova lite, eller? Vad tycker ni? Jag har provat den här. Sen är det ju bra att det är alltså 15 tvättar. Så det är ju bra. Och den kostade, just det, vaxet. Vaxet kostar 89,50. 89,50 också. Och det ser. Kom. Ah, det kliar min fot. Jag är väldigt nöjd med de här sakerna som jag har köpt. Och sen om ni vill se mer haul-videos så kan ni gärna gilla, prenumerera, kommentera. Så blir jag jätteglad. Så jag kommer göra en Halloween-sminkning, alltså själv då. Och inte sån där collab. Och hörs vi. Nej, men glöm inte att ta hand om det, för det är jävligt viktigt.